här videon ska vi se på hur man kalibrerar Pascos droppräknare. Jag har här en uppställning där jag har en burett laddad med vätskan som vi ska titrera med sen. Och så har jag också droppräknaren och ett mätglas. Jag börjar med att gå till calibration i Pascos program Capstone. För att kalibrera den här droppräknaren så väljer man vilken typ av mätning man vill göra. Man vill göra en volymmätning. Så tar vi nästa. Så det är alltså volymmätning som vi ska ha. Så tar vi då det här som är färdigt i filtern. Det här standardsättet att kalibrera då. One standard. Just den här sortens kalibrering. Så tar vi next. Och så ska vi då ta och sätta igång den här. Så det börjar droppa här. Då börjar också den här droppräknaren. Räkna dropp. Jag ser att det blinkar grönt här på droppräknaren. Så då vet jag att den funkar också. Så vi låter den droppa en liten stund. Tills den når upp till, vi kan sikta på 6 milliliter där. Så ska vi se om vi kan droppa. Nu är vi uppe i 6 milliliter. Då sätter vi i det här som standard value. Sätter vi 6 milliliter. Och så sätter vi det här värdet som vi har nu då till att vara 6 milliliter. Sen trycker vi på next. Och så finish. Och kalibreringen är färdiggjord. Då är det bara att börja titrera sen efteråt.